God morgon, då startar vi det här seminariet. Välkomna hit. Trevligt att se er här. Det här kommer att handla om strategiska möjligheter för detaljhandeln i kristider. Och ni vet, pandemin skakade ju om ekonomin och förstås detaljhandeln i grunden och kommer fortsätta göra så många år framåt förmodligen. Och ni vet, hemarbete och restriktioner innebar plötsliga förändringar i konsumenternas köpbeteende. Och detaljhandeln tvingar ju så snabbt ställa om här. Men hur gör detaljhandeln, eller hur gjorde den också den här omställningen? Och hur kan stadskärnans fysiska butiker agera i kristider? Det här kommer vi att fördjupa oss nu en timme framåt. Mitt namn är däremot Lena Hansson. Jag förestår Center for Retailing här på Handelshögskolan vid Göteborgs universitet. Och vi är ett forskningscentrum som verkar för att öka intresset för handelsforskning inom akademin. Men också förstås föra ut kunskap till industrin. Och det gör vi bland annat genom sådana här seminarium som genomförs i samverkan med Handelsrådet. Som ju jobbar för att stärka handels konkurrenskraft och skapa goda villkor för medarbetarna i handeln. Och HEI Research som undersöker, mäter och studerar handel på olika sätt. Vi kommer som sagt vara att hålla på en timme och det här kommer att vi spela in. Så det kan vara bra att veta. Och sen kommer det läggas upp på Handelsrådets YouTube-kanal. Så kan man titta på det här igen om man missar någonting eller inte kommer ihåg någonting. Men först kommer vi att ha Malin Sundström som är professor och docent verksam vid Högskolan Väst. Hon kommer att prata om sin studie om hur sällanköpsvaruhandeln och kedjeverksamheterna. Deras beslutsfattande och strategiarbete förändrades under en permakris. Och därefter bjuder jag in våra gäster. Vi har Henrik Ekelund, enhetschef näringslivs Svensk Handel. Och Elisabeth Peregi, vd på Kappahl. Och vi kommer diskutera det här ämnet tillsammans med Malin. Men med detta sagt så välkomnar jag Malin upp på scen. Tack för det. Då startar jag min klocka. Får vi se om jag hinner med detta. Hej och kul att vara här. Idag så ska jag, har jag chansen att dyka ner lite djupare i en stor studie som vi genomförde under 2021-2022, en bit in på 2023. Och jag ska ge er bakgrunden till den här studien. Jag vill också att ni ska veta att det här med strategiska möjligheter för kedjeverksamhet och sällanköpsvaruhandel, det är ett enormt område. Och jag kommer inte att kunna ge er en bred palett, utan jag har idag valt att fokusera på möjligheterna när det gäller kedjeverksamheternas samverkan för levande stadskärnor. Det är mitt fokus idag, men vi har enormt material för en massa andra strategiska möjligheter också. Men låt mig börja, för den här studien är finansierad av Handelsrådet. Och när vi började skissa på en idé för ett forskningsprojekt, jag och mina två kollegor, Kristin Lundberg som är professor på Stavanger University och Vasilios Siakas som är fristående forskare i Storbritannien, då var vårt fokus på pandemin 2020. Och vi var helt fokuserade på den här fruktansvärda händelsen som vi misstänkte skulle ställa till med en massa saker för detaljhandeln. Men sen fick vi pengar. Och då gick vi från, under tiden som vi började vår studie, så gick vi från det här, det ofattbara, stora, hemska, till det här. Alltså när pandemins dramatiska effekter i början började bli mer än en vardag, en verklighet, så hände det andra saker hela tiden. Den här snöbollen bara rullar på. Och vi får någon form av giftig cocktail, skulle jag vilja säga.
energikrisen, kriget i Ukraina, inflation. Och då valde vi i vårt projekt att faktiskt bestämma oss för att vi ska se på hela den här situationen. Inte bara pandemin, utan också allt som följde under den här perioden. Och här ser vi, Elisabeth tänkte jag säga, men här ser vi de seniora ledarna i kedjeverksamheter som utsätts för någonting som de aldrig har utsatts för tidigare. Och vi har valt att kalla det för permakris. Alltså när vi hela tiden möter utmaningar som vi inte kunde föreställa oss. Och hur påverkas man då som kedja i den här typen av situation? Och det man ska vara medveten om när vi nu tittar lite retrospektivt just kring de här stora händelserna, så såg vi att det här har nog faktiskt inte hänt tidigare. Så många kriser, så invävda i varandra på så pass kort tid. Och vi insåg också som forskare att det här kommer dramatiskt att förändra kedjornas sätt att hantera utmaningar. Kedjornas sätt att fundera kring strategier. Men vi ville ta reda på hur. Alltså, vad är det egentligen som händer där i styrelserummet, i ledningsgrupperna? När vi förstår att allt vi vet är att vi inte vet någonting. Så att vi var så taggade för den här studien. Trots att det var fruktansvärt jobbigt och hemskt. I alla fall för några av aktörerna. Och vi insåg tidigt att om vi ska kunna förstå det här och kunna ha en bra dialog med de kedjor som ingick i studien, så måste vi också ha ett annat teoretiskt ramverk än det gamla vanliga. Och det gamla vanliga kan jag säga handlar om just i detaljhandeln, och ni som kommer från detaljhandeln känner ju till det här. Handeln är jättebra på att hantera isolerade kriser. Alltså det är det vi är födda till inom handeln. Vi vet hur vi ska göra när efterfrågan minskar. Vi har beprövade verktyg för det här. För att det finns linjära samband. Men när vi kommer till en permakriskontext så slutar de linjära sambanden att fungera. Och det är meningen att den här bilden på något sätt ska försöka förklara det här. Nämligen att vi måste ha ett managementperspektiv utifrån kris, kaos. När vi tittar på hur strategier påverkas, hur det strategiska tänkandet förändras. Och framförallt måste man också hålla i som forskare att följa detta under en längre period för att se uthålligheten. Inte bara göra enstaka nedslag, för det säger ingenting om helheten. Man måste få följa med och över tid också då försöka förstå. Och för oss blev det klart efter ett tag, när vi redan hade börjat att samtala med våra respondenter i kedjorna, att vi måste alltså på något sätt intressera oss för det här. Alltså att vi ser ett retail-system som befinner sig i ett kaotiskt perspektiv. Alltså chaotic. Och då förändras spelreglerna. Så att det här är liksom basen för det som vi sen gjorde. Och vad var det då för empiri som vi forskare samlade in? Jag började med att ringa Björn Bergman på Svenska Stadskärnor och sa till honom: kan du ge några förslag på viktiga kedjor som du ser har en avgörande betydelse för också våra stadskärnor? Vad är det här för typer av verksamheter? Och så fick jag en lista ifrån honom och så tog jag bort några och la till några själv. Plus att vi la till en outsider, någon som i dagsläget då inte befann sig i stadskärnor. Men jag råkade veta att det fanns strategiska planer i den här kedjan för att flytta från big boxes och in i stadskärnor. Så de kom med som en outsider där.
Och vi valde 7 butikskedjor som då deltog i studien. Och det som var viktigt var ju då att de skulle ha det här fokuset på närvaro i staden. Vi ville också att aktörerna, kedjorna, skulle ha någon form av onlineverksamhet. Vi tyckte att det var viktigt, även om det inte blir representativt med 7 kedjor, så ville vi ändå ha lite olika branscher bland kedjorna. Så vi hade mode, vi hade möbler, hemmafix kallar jag det, och sportfritid bland de här 7. Olika storlekar på kedjorna, men de flesta var hyfsat stora. Jag tror att ni skulle känna igen alla om jag berättade vilka som var med. Så såg urvalet ut. Och det vi bestämde var också att vi skulle ha regelbundna coachingmöten. Så vi bjöd in kedjorna, de tackade ja. Vi valde ut 2 personer i varje kedja. Höga seniora befattningar där jag i forskargruppen blev utvald att vara den här coachen, mentorn. Där vi samtalade via Teams en gång varannan månad ungefär under 1 års tid. Och det här var en otrolig möjlighet för oss forskare. Och jag och vi forskare var väl lite rädda för att kedjorna skulle tröttna efter ett tag. Mitt i det här permakrisen, alltså de hade ju verkligen att göra, så skulle de behöva sitta med mig i 2 timmar. Men vi märkte snart att det var deras chans att andas. Alltså i våra möten, i våra samtal, så fick man det här som man måste ha som ledare. Reflektionstid. Att sitta och bara fundera över varför gjorde vi så här? Vad beror det på? Så att man fick den här lärdomen. Jag hade någon respondent som faktiskt sa när empiristudien var slut, så sa han då att hur ska jag klara mig nu när jag inte har min psykolog längre? Och det här ska jag dra lite snabbt, därför att en viktig analys när vi tittar bakåt och ser liksom vad är det de har gått igenom, den här typen av kedjor, så är det en ganska generell process skulle jag vilja säga, som kanske inte skiljer sig så mycket från andra tjänsteföretag. Men den ser ut så här, att i början har vi det här verkligen krisartade kaosfasen när man inte riktigt kan ta in vad är det här för en utmaning när pandemin kom. Att man kunde inte föreställa sig vad det skulle betyda. Och vi har ett moment i den här fasen som vi kallar för the Kennedy moment. Frågar man en amerikan, typ i min ålder och lite äldre, vad gjorde du när du fick veta att Kennedy dog, så vet alla det fortfarande. Och lite grann var det också när vi ställde frågan till de seniora. Kommer du ihåg vad du tänkte och kände när du förstod att detta är en pandemi vi står inför? Och alla har solklara bilder över det här. Men man har lite olika sätt att reagera. Så att när det stod klart att man hade en pandemi, så hade vi vissa kedjor som direkt började tänka på pengarna. På finansieringen, på ägarskapet. Hur ska vi liksom nu säkra så att vi faktiskt också har en framtid? Några började också tänka på supply chain. Har vi tillräckligt med varor? Och några tänkte, har vi alldeles för mycket varor? Alltså, man hade ingen aning. Men den här typen av spontana reaktioner såg vi. Och den här fasen utvecklas över tid. Till någon typ av ordning i kaoset. Man börjar lära sig vissa saker. Man inser att vi måste göra något. Oavsett vad så måste vi göra något. Vi får chansa. Handeln, kedjorna chansar sällan. Men det var så dramatiskt som man var tvungen att ta de här kortsiktiga åtgärderna. Och strategier fanns egentligen inte, utan vi gör så får vi se vad som händer. Ingen hade den här typen av erfarenheter. Men över tid
börjar man ändå att anpassa sig till situationen. Och nu börjar de mer långsiktiga och mer proaktiva strategierna växa fram. Och vi ser i de här kedjorna som har deltagit olika typer av läranden. Där vi ser att de kedjor som var värst utsatta vad gäller sin omsättning och försäljning, framförallt mode, och nu tänker jag pandemi, när många kunde stanna hemma och jobba. Och vi vet att kvinnor är en stor andel av modekonsumenter. De behövde inte köpa kläder. Då stängde man av kranen. Alltså, vad gör en modekedja när man stänger av kranen till badkaret? Det blir kallt det här vattnet. Medan vi hade andra hemmafixarkedjor som helt plötsligt bara inser att nu ska vi gasa på. Alltså, här har vi kunder som kommer att vilja köpa grejer. Så att helt olika sådana utmaningar i början. Men det jag vill komma till och se är att de som hade det tuffast är också de som har gått väldigt stärkta ur den här permakrisen, som jag faktiskt inte skulle vilja säga slutan. Den pågår fortfarande. Men vi ser ett mycket större lärande hos de kedjor som hade kniven på strupen från början. Och de som hade det lite gött i början har det rätt så jobbigt nu. Så kan man väl säga. Och vi ser väldigt tydligt att det strategiska mindsetet går från att tänka orsakverkan, från linjärt till ett mer kaotiskt mindset skulle jag vilja säga. Och det beskriver vi som en blandning av två olika världar i de här strategiska eller i styrelserummen. Där vi vet hela tiden att kaoset ligger på lur. Ingen vet någonting. Det är det enda vi vet. Och samtidigt ser vi också en önskan, en strävan att tänk om vi kunde få till några bra strukturer här. Tänk om vi kunde få lite ordning. Så att de här två perspektiven möts i det kaotiska systemet. Och vi har sett väldigt intressant när det gäller den här delen. För någonstans här, när det inte bara är rent kaos, eller när vi inte bara säger hureka, här har vi hittat lösningen, det är då man blir som mest kreativ. Det är då man blir väldigt flexibel. Det är då man hittar nya egenskaper. Det är då man ifrågasätter den organisation man har. De sätt man har när det gäller supply chain. Alltså här vågar vi i det här utrymmet att verkligen försöka lära oss nya saker. Vi ser också ett annat typ av organisering bland kedjorna i just det här fältet. Där man blir mer ad hoc, mer laissez-faire, alltså det får lösa sig. Det enda vi vet är att vi kan inte göra som innan. Vi måste vara kreativa, vi måste uppmuntra kreativa idéer från våra medarbetare. Vi måste våga detta och släppa. Och vi måste gå ifrån våra 30-åriga traditioner kring till exempel hur inköp har sett ut. Vi måste utmana oss själva. Och man börjar också kika på formaten, att utmana sig när det gäller formaten. Någonting annat som vi ser är beslutsfattandet som vi nu i vissa perioder, de här kedjorna, släpper nästan helt. Vi litar helt plötsligt på våra medarbetare på ett annat sätt. Vi är ett lag och vi utgår ifrån att alla vill väl, alla vill hjälpa till. Vi blir också mycket bättre senare på att accelerera beslutsfattandena. Vi går inte och verkar fram dem och ska A-B-testa allting. Vi kör. Vi testar, vi vågar. Man blir mer flexibel och vi hittar också de här kreativa, ovanliga lösningarna. Det där som vi har skrikit efter, vi forskare i alla fall, när vi studerade detaljhandeln och kedjeverksamheten. Come on, be a bit more creative. Nu kommer detta. Och nu ska ni få en liten analys då, om jag tittar på den här permakrisen. Och nu börjar jag med pandemin. För att pandemin var väl liksom det här revolutionerande, omstörtande
för kedjeverksamheten. Där man av erfarenhet ändå börjar luta sig åt vissa saker som vi vet funkar. Vi börjar att titta på kunderna. Vi börjar att labba lite med priser. Hur ska vi kunna få sålt det där? Det där är det linjära tänkandet som fortfarande ligger kvar. Men vi ser också mycket större frågor som börjar komma upp. Till exempel om vår produktion. Ska vi fortsätta att ha en outsourcing-tanke? Eller är det nu våran möjlighet att verkligen ställa om, att flytta produktionen närmare? För vi märker att det är viktigt och lättare att ha kontroll när vi kommer närmare. Kan det vara så att konsumentmarknaden börjar bli mogen för att betala lite extra för Europa producerat och så vidare? Så att här börjar man bli lite djärvare. Vi ser också att kedjorna väldigt tydligt använder sin HR-resurs. Och det gäller framförallt för medarbetarnas arbetssituationer. Helt plötsligt blir HR, om de inte har varit där tidigare, en väldigt viktig person i de strategiska sammanhangen i styrelserummet. En del börjar fundera över diversifiering. Nya affärsområden kanske. Och det är just om man märker att vi är så otroligt utsatta som kedja. Vi kanske bara lever på våran retail. Kan vi tänka oss att vi också behöver investera i någonting annat? I tech, energi, miljö eller någonting helt annat. Så att vi känner oss lite säkrare. Och givetvis då så börjar tankarna komma och strategiska diskussioner kring formaten. Kommer vi i framtiden verkligen att ha fysiska butiker? Tror vi att det här pandemin bara är en av många som kommer? Måste vi börja på allvar ifrågasätta butiken? Det är den här typen av resonemang som påverkar strategierna. Men av det här, när kriget kommer, när vi får veta att Ryssland har gått in i Ukraina, blev också ett litet Kennedy moment. För jag tror att jag hade mitt första coachingsamtal dagen efter som kriget var ett faktum. Och då börjar man tänka på ett annat sätt. För nu ser man att det här är någonting som kommer att påverka framförallt supply chain. Det kommer att påverka konsumenternas köpbenägenhet. Och då börjar man att släppa en del strategiska tankar som till exempel reshoring. Och istället fokuserar man på gränssnittet mellan kund och företag. Man tittar också på, självklart, hur kan vi bli mer kostnadseffektiva? Hur ska vi nu trycka ner kostnaderna i leverantörsledet? Vi kan inte bära alla de här kostnaderna. Och så när vi börjar prata levnadskostnadskris, då kommer också de strategiska diskussionerna kring lokalisering. Jag har andra samband här och de kommer ju inte jag visa er idag, utan jag kommer att fortsätta på det här med lokalisering. Alltså platsens betydelse. Var ska vi finnas? Vad ska vi erbjuda? Och de lärdomarna som kommer av det. Så att vad kan då vi se i våra analyser? Jo, vi ser att den här typen av strategisk förflyttning ger också strukturella förändringar. Vi ser att kedjorna vill bli mer flexibla, det vill säga mer uthålliga. Vi måste vara mer flexibla. De blir mindre lokala. Man tänker hela företaget istället för specifika platser. Man pratar sällan om flagship stores nu. Utan man tänker liksom flexibilitet. Vi måste se till att nästa gång krisen kommer, då ska vi vara mer förberedda. Försäljningsformaten blir alltså mer kreativa. Man börjar nu på allvar prata kombon med online och offline. Man pratar tillfälliga, temporära format. Man blir extremt anorektiskt, alltså kostnadsfokuserad. Och man startar ett jättekrig med fastighetsägarna.
nu har man chansen liksom. Nu en gång för alla. Och det här är inte slut än, tror jag. Just det kriget. Men som sagt, flexibiliteten är väl det vi landar i bland kedjorna. Att vi måste se till att våra kunder kan möta oss på väldigt många olika platser. Men vi ser också att man lägger mycket mindre tid på samverkan. Man blir lite ego. Man tittar på sin, på den helhetsaffären. Och lämnar till och med ibland samverkansnätverk. Därför vi har inte tid med detta. Man tar inget som helst ansvar för staden. Oklart om man har gjort det tidigare, men nu är jag lite orättvist. För att jag kan tycka att en del kedjor faktiskt har visat ett hyfsat ansvar gentemot lokala platser. Men vi ser att nu börjar det försvinna och istället intresserar man sig för nya aktörer, nya samverkansaktörer. Och vad innebär detta för våra stadskärnor? När våra stora aktörer, för vi ska vara medvetna om att strukturen i detaljhandel innebär ju att ungefär 80% av omsättningen, det är det som kedjorna står för. 20% är de här små, putte eller hyfsat mellan stora företagen. Men kedjorna är det som liksom styr egentligen hela detaljhandeln. Och om kedjorna väljer att minska sitt intresse för platsen, då får det konsekvenser för stadskärnan. Det är det vi ser nu. Och då börjar det hända någonting i samverkansnätverket kring stadskärneutveckling. Man inser nu som kommun, som stad eller som fastighetsägarnätverk att vi måste börja tänka om kring stadens syfte. Vi kan inte utgå ifrån att handeln ska vara motorn för våra möten. Vi kan hoppas att handeln blir det, fortfarande är det och kan utveckla det. Men vi kan inte lita på det. Och därför började hända saker i den delen, det vill säga i de nätverk som utvecklar stadskärnan. Vi ser att vi får fler utlämningsplatser. Här ser vi en jättestor potential i våra utlämningsplatser. Boxar, paketombud eller vad det nu kan vara, utlämning i butik. Alltså här finns en möjlighet att behålla handeln. Fast inte som de gamla vanliga fysiska butikerna, utan i någonting annat. Man skulle till och med kunna tänka sig att vi använder stora delar av det offentliga rummet, alltså stadens mark, för att skapa någon typ av handel. Men inte det här, jag ser varan, jag betalar och går därifrån, utan jag hämtar varan. Men jag öppnar mitt paket. Jag provar mina kläder. Jag kan göra mig av med emballaget någonstans. Jag har med mig vänner som kan ha smakråd. Så att vi får liksom en förlängd handel. Så att de här nya idéerna kring de offentliga rummen kommer att vara väldigt viktigt för stadskärnan. Jag hoppas också att de här tankarna kommer att anammas av kedjorna. Därför att här har vi en stor potential att göra något tillsammans. Och så till en jobbig fråga. Kan vi begära att våra framgångsrika stora kedjor faktiskt ska ta ett ansvar och vara en del av den här gemensamma platsen som vi har i våra stadskärnor? Och då säger vi att det kan vi. Vi kan begära detta, men det är inte gratis. Det här måste styras i så fall. Här måste vi se till att få incitament. Därför att en kedja har noll intresse för en specifik plats. Kedjorna har stort intresse för många platser. Och om man då ska hjälpa till så måste man få ekonomiska incitament för detta. För våra kedjor är jätteviktiga. Och det här kommer att krävas ett annat tankesätt från våra politiker, tror jag. Ekonomiska incitament för kedjorna föreslår vi. Vi tror också att man måste ändra i plan- och bygglovsstrategier framöver. Det måste bli mycket lättare. Det måste gå mycket snabbare att få lov att tillfälligt etablera sig på någon plats. Och vi tror också att vi måste snegla lite på hur Storbritannien
hanterade sin situation. Där man mycket tydligare styrde. Där man också hade förmågan att ha lokala riktlinjer. Både lokala etableringsförbud men också tillfälliga tillåtelser för att pusha och hjälpa kedjeverksamheten. Ja, jag kan prata om detta hur länge som helst, men det har jag inte tid med. Så att jag nöjer mig med detta idag. Ja, tack Malin. Jag tänkte bara någon fråga här innan vi går vidare. Så tänker jag, om vi går tillbaka lite tidigare i din presentation, så tänker jag, är det förekomsten av att det råkar vara en permakris, alltså att kris på kris så att säga, har det varit avgörande för att skapa det här vad du kallar kaotiska systemet, där man kanske måste tänka om, man kommer med ovanliga lösningar för detaljhandelsaktörerna och därmed kanske decentraliserat och mer kollektivt beslutsfattande? Jag tror att det varit avgörande för våran studie och framförallt för hur vi kunde lägga analysen. Ja. Därför att det fanns tendenser, alltså redan efter 8-10 månader så började man att känna att de ändå började komma in i lunken. Alltså att ja, men nu vet vi att vi inte vet något. Alltså man började känna sig lite safe. Ja. Och sen kommer nästa smäll och då fattar man. Det här kommer ju att vara väldigt, väldigt länge. Så för oss forskare, mitt i det hemska, så var det väldigt bra. Ja, just det. Precis. Och, då tänker du också, det måste ju vara något som kan vara stärkande. Om det normaliseras och man fortsätter tänka de här banorna eller arbeta på det sättet. Det kan ju verkligen stärka de företagen som lyckas med det framåt också, tänker jag. För det känns ju som att det kan komma i kris runt hörnet igen eller... På olika sätt så känns det ju som att det händer så snabba saker. Ja. Och jag tror att vi har mobiliserat något slags ny erfarenhet och kunskap här. Mm. Som sitter kvar väldigt länge. Ja. Sen finns det undantag. Ja, det finns inköpschefer som inte fattade att när pandemin övergick i krig så kan man inte fortsätta att köpa in och jaga varor för helt plötsligt blir det fullt i butikerna. Alltså, så vi har vissa som inte visar upp. Ja, detta. Ja, klart. Men vad bra. Men då tänkte jag fortsätta vid diskussionen så då bjuder jag upp våra gäster. Så att... Ja, nej, men det ska nog gå bra här. Jag tyckte den höll på. Ja, den ligger. Så kan ni väl göra lite större utrymme här. Ja. Och först tänkte jag kanske ställa frågan till dig då, Elisabeth. Mm. Som... jag är lite hjälpledare. Ja, vad bra. Butikskedja. Du måste ju känna igen dig i det här som Malin har presenterat. Och kanske hur liksom, bara någon reflektion utifrån hur ni hanterar den här omställningen eller någonting du vill börja. Nej. Jag har den här. Ja. Hör ni mig? Kanske nästan inte behövs. Nästan. Nej, det bara, alltså nej. Ja, var ska man börja? Det var ju väldigt mycket, många bollar samtidigt eller många aktiviteter som hände samtidigt. Och jag hade precis börjat, om man nu ska dra någon personlig koppling till detta, så hade jag precis börjat. I min roll på Kappahl under våren 2019. Och det här var ju ett år senare. Så vi hade ju ganska tydlig bild på vad vi skulle göra med Kappahl som varumärke. Och hur vi skulle utveckla Kappahl och ta vårt fina bolag till nästa steg. Så vi hade ju den här planen och så kom krisen. Och då fick vi verkligen fundera på vad av planen ska vi göra? Är värt att göra? Är bra att göra? Är extra stor risk att göra? Och hur ska vi hantera krisen? Ja. För det skulle vi göra samtidigt då. Så vi kom fram till att vi gör det som vi ändå skulle ha gjort. Se över varumärket, se över butiksstrukturen, prata mer med våra kunder, göra om vår organisation, justera några områden. Det gör vi ändå, för det hade vi nog ändå gjort. Vissa stora investeringar, tänkte så här, de kanske vi kan vänta med. Så den var ändå ganska sådär,
straightforward. Plus att vi tyckte att vissa av de strategiska initiativen var så inspirerande. Så de gör vi, för vi behöver någonting roligt att göra under den här hemska perioden. Så det var faktiskt en sån. Och sen när vi väl insåg att det här kommer ju inte ta slut. Nu gäller det att få med oss alla. Och då pratar vi leverantörer, kunder och medarbetare. Och det viktigaste av allt var ju att jobba väldigt intensivt på de relationerna. Mm. Ringa leverantören. Hur kan vi hjälpa er? Kan ni hjälpa oss? Att verkligen komma ännu mer nära de leverantörerna vi hade. Hjälpa de kunderna som inte kunde gå till butik. Ja, men ring till oss, vi hjälper er. Vi kan skicka, vi kan lägga en order till er. Att verkligen vara nära. Mm. Och sen medarbetarna. Att där var lite finurlig på... Det fanns ju ett stort permitteringsstöd som skulle delas ut. Och antingen kan man ju tänka så här, vi går ner till en miniminivå. Eller så säger vi så här, hur ska vi hantera alla beslut och relationer? Och vilka av oss ska faktiskt inte permitteras? För att det finns ett så stort värde i att de ska jobba heltid för att kunna hantera varuflödet. Hantera relationerna med kunderna, hantera... också interna förändringar. Mm. Så att vi minimerade faktiskt inte vår kostnadsmassa i organisationen under den här tiden. Utan vi försökte se lite mer utifrån det behov vi hade. Mm. Så att, ja, lite kort, jag ska inte ta hela tiden. Ja, det är lugnt. Mm. Henrik då? Du kommer ju från ett lite annat håll, kanske... Ja, lite annat håll, inte på något sätt. Alltså, för Svensk Handels del då, som branschorganisation, så handlade det ju väldigt mycket om att vara uppdaterad om vad som egentligen hände. Mm. Det här var ju en rejäl chock. Framförallt, hur tolkar vi in från våra medlemsföretag? Vi har ju ändå 9000 medlemsföretag i allt från liksom ren e-handel till liksom den minsta butiken på Lilla gatan. Hur tar vi in detta och lyckas förmedla det till politiken som då samtidigt jobbar i 110 men som i en värld de inte heller har sett? Det här du nämnde med permitteringsstöd, men det var ju otroligt mycket. Det skulle ju navigera samtidigt som det kom restriktioner från ett ställe som också fick en allt större makt in i den här påverkan. Och, så det var ju kaos verkligen. Jag satt när jag läste forskningsrapporten här, så var det ju som att kastas tillbaka in liksom i gamla minnen. Och så det var en, man får nästan inte säga det, men det var en otroligt stimulerande period. Jag vet, det kom liksom förslag från regeringen på lördag lunch som skulle in och få svar på söndag lunch. Mm. Så det här med arbetstider och sånt, det kunde man ju kasta över bord, och strategier. Vi har ju en verksamhetsplan varje år, och den kunde vi liksom, nu var det ju bara för att navigera mot vad behöver medlemsföretagen nu, vilka villkor sätts för oss och hur kan vi förklara vad vi behöver. Mm. Alltså restriktioner, hur påverkar det handeln? Det visste ju inte regeringen på det sättet. Så att det var ju, och sen det här med just vad man navigerar efter. För jag menar, alla våra medlemsföretag har ju tidigare kunnat navigera efter kund. Mm. Jag pratade ju mycket tidigare innan pandemin om 2015 till 2018. Mm. När liksom e-handeln växte enormt från i stort sett ganska lite till att vara dominerande i liksom omsättningsökningen. Men alltså för att sätta ett perspektiv så ökade alltså e-handeln, eller så här, det vi trodde skulle hända på 10 år, skedde på 3 månader under pandemin. Mm. Bara för att liksom förstå liksom vad det var för värld vi levde i då. Och jag menar, när det då, vi kom ur pandemin och man tänkte liksom, nu kanske vi kan hitta något mat. Ja, men då ställer han ju båten på tvären i Suezkanalen och sen så tog vi det därifrån. Mm. Så nej, men det var svårt att komma in på ett förståeligt sätt. Men känslan var i alla fall total kaos, men väldigt så här. Henrik, jag tror det här speglar jättebra en av respondenterna som pratade om alltså att i början av den här permakrisen så hade vi inga styrelserum. Vi hade ett war room. Mm. Vi samlades i krigsrummet. Ja.
Nej, men precis så var det. Jag tror att de flesta organisationer fick någon form av krigsorganisation. Mm. Det känns ju futtigt att använda det begreppet just nu, men det var ju ändå, känslan var så att man var några där telefonerna gick otroligt varma dygnet runt. Ja. Men ja, om vi då tänker oss kanske butikskedjan går vidare lite starkt där nu med nya arbetssätt och sådär. Men det har då kanske fått konsekvenser för stadskärnor och hur de ska fortsätta hållas levande och viktiga förstås för, också för detaljhandel som sådan, men även för samhället i stort, klart, med en levande stadskärnor och städer. Där vill ju folk vara och bo och arbeta, så att säga, så det är ju viktigt för många aspekter och nivåer. Men jag tänkte, hur tänker ni? Nu pratar ju Malin om att butikskedjan och kaotet har ju inte det som första optimala intresse eller ansvar för stadskärnorna. Men har era anpassningar på något sätt fått er att fundera kring ju butiksformat och lokalisering, eller vad ska era butiker vara i framtiden och så? Absolut. Man kan väl säga att det fanns ju en tid innan covid och krisen som påverkade väldigt mycket de beslut vi tog. För det var ju den digitala, vad ska man kalla det för, utvecklingen. Det kanske inte var någon revolution, men det var ändå en... Man gick från att handla bara i butik till att också handla, man trodde, bara på nätet. Men det är ju en kombination av det. Hos oss så ser vi en kombination av att man både handlar på nätet men vill också komma till butik ibland. Och det kan vara olika kunder, men det kan vara samma kund som väljer flera kanaler. Så den låg ju och bubblade. Och den utmanade flagship-storesen som Malin är inne på. Mm. Behöver vi ha en stor, fin, dyr butik med mycket luft? Man tänker sig, inte så mycket kläder, men att det ska vara snyggt. Mm. För att visa upp vårt varumärke mot våra kunder. Och få dem inspirerade. Eller var inspireras kunden av oss och vårt varumärke och vårt erbjudande? Jo, man kanske inspireras mer faktiskt digitalt. Och man söker på ett annat sätt. Så man tar sig inte in till Stockholms centrum eller Göteborgs centrum eller något annat centrum för att inspireras. Så det låg redan i korten. Mm. Att de dyra flagship-storesen på liksom lite, ska man säga, finare adresser där hyran är hög. Och man såg det som en marknadsföringskostnad att ligga där. För att det kanske inte ens gav ett positivt kassaflöde. Nej. De besluten blev ju ganska enkla att ta i och med att man inte längre gick till stadskärnorna på samma sätt redan innan pandemin. Nej. Så att digitaliseringen påverkade, och sen så påverkade också såklart var kunderna finns. Liksom, vill man handla utanför stan i ett sånt här handelsområde som är enkelt att komma med bilen, big boxes, eller vill man åka in till stadskärnan för att man fikar och flanerar och har trevligt och handlar? Det beteendet påverkades ju också ganska mycket. Många av våra kunder är barnfamiljer. De tar bilen till en big box. Ska vi då envetet ligga kvar i stadskärnan, eller ska vi säga så här, vi finns till för våra kunder, vi följer vår kund? Så att det är ett samspel, återigen relationen. Det är samspel mellan läget, politiken, fastighetsägarna och kunderna. Och hur man då ska liksom röra sig i den här materien för att vara så relevant som möjligt för de kunderna som vill handla hos oss. Men nu Elisabeth, kan du se att man också har fått en förändrat perspektiv på de här traditionella A- och B-lägena? Alltså, helt plötsligt kan ett B-läge vara mycket mer värt. Alltså att vi väljer att ligga nära reseknutpunkter. Ja, absolut. Så kan det ju bli. Så att lägen, A-, B- och C-lägen förändras ju över tid, för de är kopplade till kundströmmar. Mm. Så där det är mycket kunder, det är oftast ett A-läge. Även om ett hörnläge förr på en adress var jättehet. Men om kunderna helt plötsligt
är där borta så blir det ett C-läge och det är ett A-läge. Mm. Och det kan faktiskt också bli så att ute på bigboxen så det är det som är A-läget. Och i stan så blir det ett B-läge för just de kunderna som du som företag då möter. Ja. Så att det gäller ju att hela tiden följa kunderna. Mm. Och vill de handla i stadskärnan så vill ju vi vara där. Men om de väljer att handla någon annanstans så vill ju vi vara där. Så det är ju nästan liksom, jag älskar stadskärnor och vill jättegärna bidra till att de är kvar. Mm. Av många, många olika anledningar och inte minst kriminaliteten och hur vi tillsammans kan bromsa den. Och där har ju alla företag ett samhällsansvar tycker jag. Men mitt största ansvar är att vara nära våra kunder. Mm. För annars så kommer ju de välja bort oss. Mm. Och då har vi ingen framtid och vi tror ju ändå att vi har ett bra erbjudande. Ja. Mm. Men Henrik, hur ser du på detta då? Som... Ja, men, det är ju intressant och där tänker man plats som möjlighet eller risk. Mm. Och där finns det ju en aktör som du är inne och touchar på det, men som tar allt större roll och det är ju politiken. Alltså i det att vi numera inte bara har liksom butiker eller big boxes utan även behöver ju sedan få varan hem till kund som de kanske har tittat på nätet eller till och med varit inne i butik och tittat och inspirerats av men vill ha hemlevererade istället, returhantering. Allt det här måste ju också vävas in i stadsbyggnad att man får liksom de strömmarna. Och jag menar, dels handlar det om rent fysiskt att du ska kunna ta dig fram, men också regelmässigt. Exempelvis nu när Stockholm pratar om miljözon 3 exempelvis. Det pratas väldigt lite om vad det gör för detaljhandelsmöjligheterna i det området. Dels för själva butiken och det. Nu är det inte så många som bor där, men även för de boende så är det ju en service du plocka bort om du inte har möjlighet att komma in med leveranserna. Så det här med att vara nära kund, det är ju liksom digitalt och det är fysiskt. Men det handlar även om själva att få den här tredje parten ofta som tar produkten till kunden. Så politiken behövs, alltså vi behöver ha en tätare dialog med politiken och framförallt den lokala politiken. För det är inte, jag tror väldigt lite på det här one size fits all lösningarna och regleringar. Utan jag tror att det här måste växa fram för varje lokal del. Att lära känna sin befolkning och kund i ett område. För jag tror att ni gör helt olika värderingar av olika städer också naturligtvis och ser. Jag menar, det handlar om demografi också som du är inne på. Ni har mycket barnfamiljer. Det finns ju exempelvis, som jag ska ta ett handfast exempel, så finns ju rörelsen att alltså, kedjor som tidigare var väldigt mycket digitala även blir fysiska idag för att de ser ett värde i det här. Mm. Ta Lyko exempelvis som öppnar just en flagship store som man vill kalla det som ett premiumläge i Stockholm nu. Det gör ju de inte av en slump utan naturligtvis har de en strategi bakom det här, givet vad de har för kundgrupp. Yngre människor som rör sig mer i stadsrummet. Men jag tror att politiken måste steppa upp i också i sin kunskap kring detaljhandel och förutsättningar för hur handeln faktiskt ser ut idag. Kan jag haka på här? Mm. Mm. För det finns ju en ganska stor skillnad mellan att utveckla en handelsplats som är ett köpcentrum eller en big box. Vi tar ett köpcentrum. Ja. Det är oftast en person eller ett företag som säkrar attraktiviteten. Hur ska butikerna ligga? Vad ska kaféerna vara? Ska vi ha något gym? Ska vi ha naglar? Hur ska vi göra det här så attraktivt som möjligt för våra kunder? Och då tar man ju man är liksom kommersiellt ansvarig för det. Och det verkar ju funka. Vi har ganska många köpcenter som är lönsamma. Och så tar man stadskärnan. Tror man att stadskärnan av sig självt blir attraktiv och kommersiellt gångbar? Mm. Eller är det ett svårt uppdrag? Så att antingen kan man ju workshoppa och samarbeta kring att få detta att funka. Eller så säger man att någon tar ansvar för det här och ser till att det blir attraktivt. Men rent organisatoriskt och ledarskapsmässigt så vet vi ju vad som händer när man inte när man har en ansvarig eller om man har många ansvariga. Ja. Alltså, jag tror att man får också, det är inte bara att få till en attraktiv stadskärna. Faktiskt. Men Malin, vad tänkte du här? Alltså, just vem skulle kunna ta det ansvaret? Alltså, jag tänker om det måste vara en ansvarig. Jag var så rädd att du skulle ställa den. Ja. Malin, du kan. Jag har ingen aning. Alltså, jag tror inte att det kan vara en. Nej.
Men det jag tror är att vi måste överväga att ha åtminstone möjligheter till regional styrning. Mm. För att vi får också tänka på att stadskärnor är inte likadana. I storstad skiljer enormt hur det fungerar jämfört med mellanstor eller liten stad. Och vi måste liksom kunna få möjligheter att styra på olika sätt i olika regioner, tror jag. Och sen, vem? Alltså, politiken, tror jag, måste förstå att handel är inte easy peasy. Det handlar inte om att här kan någon check liten kvinna öppna upp en butik. Alltså, så funkar det inte idag. Alltså, vi har jättemaskiner. Våra kedjor är industrier med tydliga strategier. Och då måste man närma sig de stora, tror jag. Så att någonstans där tror jag att man måste börja. Och vi kedjor då, vi vill ju vara en del av en attraktiv stadskärna. Och behöver också känna att det finns en tanke på hur den här attraktiva stadskärnan skapas. Och vi är gärna med och bidrar. Men någon behöver ha en strategi för just den stadskärnan, alltså, individuellt. Jag tror att det är jätteviktigt att ha en kommersiell plan för hur ska vi i ort X, för att inte nämna någon eller utnämna någon, hur ska vi skapa en attraktiv stadskärna och få med oss aktörer in i den här stadskärnan? För alla vill ju vara där människor är. Så är det ju. Och en kommentar till det som Elisabeth säger då. Det är ju det alltså att kommunen blir inte den viktigaste aktören när vi tänker så. Därför att stadens uppgift är ju att ta hänsyn till alla medborgare. Alltså, de har ett så brett uppdrag. Och om vi tänker oss att stadskärnorna måste ha kommersiella planer, så utesluter vi en hel del av alla. Och därför så talar det lite mot att kommunen ska ha största ansvaret. Utan, jag vet inte vem som ska ha det, men någon behöver ju ändå omfamna det här för att få en bra mix av, om man nu ska ta boende, handel, service, etc. Någon behöver ju ändå vara ansvarig för helheten där. Det ska funka för alla. Jag tänker att sådana som du, Elisabeth, och gärna också några vd:ar i våra dagligvarukedjor skulle kunna ta plats i centrumutvecklingsnätverken. Det skulle kunna hjälpa till. Men det finns ju faktiskt, om man ska då se på politiken, så finns det en sak som de faktiskt inte kan förhandla bort, och det är att de har planmonopolet. Så de sitter ju på det som ett grundverktyg för hur staden i grova drag ska planeras och utvecklas. Och det är där som vi måste ha den här förståelsen från, precis som du säger, liksom att handeln ser inte ut som den gjorde för 10 år sedan eller 5 år sedan, och det kommer aldrig gå så långsamt som det gör nu. Utan det är ju en accelererande hastighet i handelsutvecklingen naturligtvis. Och det gör det också där med att akta sig också för att bygga in rigida strukturer i det, med tanke på att, alltså när de säger, men vad ser du dig om 5 år? Ja, men vad såg du dig för 5 år sedan? Så det var innan pandemin, innan allting. Det är oerhört svårt att även se framåt. Så jag tror just det med att försöka hitta flexibiliteten som du också pratade om innan, där liksom att hur bygger vi liksom en förståelse för handelns utveckling som är tillräckligt flexibel för att följa med i handelns utveckling också? För annars är vi ute på farlig mark. Men du nämnde ändå också de här lokala butikerna. Har du någon liksom deras betydelse? Eller? Ja, alltså lokala butiker har ju nästan med automatik ett väldigt stort platsintresse. Man har kanske bara en liten butik och de engagerar sig ofta, men har väldigt lite power. Inte ens när de går tillsammans är de tillräckligt kraftfulla. Det är därför jag är övertygad om att kedjorna måste vara med här. Så att man får lite press. Det hade ju varit alldeles nyligen så har en helt ny stadskärna faktiskt skapats och tagits fram. Kiruna stadskärna har ju flyttat. Och där har man ju skapat en stadskärna från noll egentligen. Och där har man på något sätt ändå kommit fram till hur ska den här stadskärnan vara attraktiv. För det finns ju också en annan handelsplats i Kiruna. Och hur ska designen och innehållet, alltså inte bara vilka som är, utan även hur går stråken, vad ligger ut mot gatan, inåt gatan, hela den här
tillsammans med service, tillsammans med restauranger och ja. Hotellnäring. Så att det finns nog någonting där. Det är där. Dit vi ska åka. Ja, bra. Nej, men, ja, bra. Båda är två ändå år. Tänkt. Men det är ju klart kanske lättare då om man ska bygga det, så att säga, det inte redan finns på plats. Men, att, nej, men jag tänker mer liksom, hur har beslutsfattandet, organisationen och strategierna tagits fram? Ja. Kan man liksom lära sig av det? Ja. För man har ju ändå gjort på ett annat sätt nu, eftersom man skulle ta fram det från noll. Ja. Kan man använda det? Jag vet inte. Nej. Men det kanske kan vara. Vi har en fråga här i publiken. Nästa forskningsfråga. Ja. Hallå. Ja, vi har en fråga. Mm. Eller vi har en, jag ska kalla det mer en utmaning. Ja. I många sammanhang så har man ju pratat om blenders. Alltså de som tar ansvar för mixen, och det är inte bara i stadssammanhang utan det är egentligen i många olika sammanhang. Ja. Och det kanske är någonting att fundera på, att etablera någon sån roll i städerna. Mm. Någon form av stadsdirigent som kan hjälpa till att dirigera den här orkestern som man ändå kan se i staden som på något sätt. Det är många aktörer som spelar olika instrument som ska spela i samklang. Ja. Men någon behöver hjälpa till och dirigera. Mm. Mm. Och förstå de invånarna på just den orten. Vad är det de går igång på? Vad skulle få dem att vilja besöka stadskärnan? Mm. Helst varje dag. Det är ju en otroligt intressant men troligtvis fantastiskt komplex roll. Med tanke på allting som du måste väga in ifrån liksom, ett personligt ideologiskt perspektiv, hur man agerar utifrån det, vad politiken tillåter inte, vad skapar svarta siffror i de verksamheter som etablerar sig, kunskap. Men otroligt, den som tar det jobbet, den kommer jag beundra. Jag tror det kan behövas fler. På en, Jesper, du kan inte tänka det, eller? Ja, jo, jag kan tänka mig att vara det i något litet område. Ja, verkligen. Då tar vi en sista fråga här. Tiden börjar rinna ut. Ja, väldigt intressant det här. Jag tänkte på hur tänker fastighetsägarna? För de måste ju tänka långsiktigt när de bygger och så vidare. Jag har inte hört deras perspektiv i det här. Nej, och vi har ju inte haft med fastighetsägarna som empiriskt underlag. Så jag har jättesvårt att ge ett klokt svar på det. Däremot har vi ju i våra coachingsamtal diskuterat det här skavet som blev tydligare och tydligare mellan hyresgivare och hyrestagare. När man liksom verkligen började bråka om kostnaderna. Ja, för ingen vinner ju på att fastigheterna förfaller. Alltså då kommer inga kunder om det ser eländigt ut. Mm. Mm. Nej, ja, nej, en viktig part också i det här nätverket. Så. Avgörande part, tror jag. Ja. För lokalerna är ju ändå de som står där och marken. Mm. Men jag får tacka så hemskt mycket, gäster och presentatör här och alla ni som har varit på plats. Så att ni kan komma iväg i tid, men jag hoppas också vi ses igen på kommande seminarier i samverkan med Handelsrådet och HI. Och som sagt, gå in på Handelsrådet, där ligger... kallar den Malins rapport, men kan ni läsa vidare, korta ner i, och så ses vi, hoppas jag. Hej då. Tack så mycket. Tack för idag.